Första gången Mille kör. Efter att jag har kört. Titta på den. Kan man tända bak? Jag tror det. Vad ska han ha jobbigt? Hela vägen. Hela vägen, ja. En och tis. Ja, hela vägen. Ja. Sen mittelspaken. Men den är mitten. Ja, mitten. Det är broms. Då känner du att det är lite motstånd. Mm. Mm, det är bromsen. Det går i hjärtan. Mm, det är bromsen. Då är det. Hopp, pinne, ja. Va? Gå upp den, tryck in och sen ner. Handbromsen. Ja. Släpper bromsen. Högerfoten. Gasar lite grann. Peter lite. Där omkring. Nej, du sa gas för mycket! Told ya! Kolla, kolla mätaren där. Vill du vara uppe på 4? Du gjorde nästan rätt så. Kolla igen. Gasa lite grann, släpp vänsterfoten för sig. Gasa inte mer, gasa inte mer. Släpp på vänster istället. Inkast. Fattar du mycket mer? Jag borde stå utanför istället. Släpp den försiktigt. Alltså, det är den som reglerar, Mille. Mm. Du ökar på gasen när du släpper vänster. Nej, du gasar mycket på höger. Ja, bra, bra. Så här är jag. Nu kör du. Okej. Du behöver inte göra mer nu, det är bara ratten som... När du bromsar så trycker du in vänster fot. Och sen bromsar du långsamt. Och så släpper du gasen och så bromsar du i mitten. Långsamt. Okej. Okay. Ja. Jag sänker gasen nu. Du kommer köra en stopp snart. Så är det inte så svårt. Vill du bromsa, tryck in vänster och bromsa långsamt. Tryck in vänster. Hela ja. Vägen och bromsa. Släpp gasen och så bromsa. Oj, jag sa långsamt. Oj. Och sen släpper vi allting. Hon är fan värre än mig. Jag gjorde 2 bromsningar. Sing av den. Nej, alla ska säga dåliga. Du är duktig. Sing av den. Okej då.